Yo, tjena, jag är Max Nyman och välkomna tillbaka till en ny del av Edrumodet. Jag hade faktiskt tänkt att hacka med lite saker den här gången. Bara för att visa upp det lite mer. Jag har inte sett någonting mer, men det går väldigt segt har jag märkt att bara liksom gå runt här och hoppas på att, eller bygga upp allting från början. Så jag vill inte bygga upp allting från början, jag vill ha allting från början, så. Man såg ju 90 GB stretchpack innan så här så de bytte om. I alla fall, vi har too many items i slut. Så tänker jag hacka mig fram lite saker. Mina gamla saker låg ju där borta och jag ska nog gå dit faktiskt. Fast innan det så vill jag ha lite saker. Jag vet fortfarande inte någonting vad de här sakerna gör, så. Incubator. Okej, måste testa. Är det någon grillmaskin typ? Inte ha så många sådana här, varför? Kan man högklicka för att få mindre? Så det är en. Ja, det gick. Okej, bra. Skyroot. Brosium gick tydligen att äta. Det har fått väldigt många kommentarer om. De här. Så vi ser. Mushroom 2. Har vi vanlig armor. Och vi har. Ding, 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 ding. Här var de här. Så de här gick jag äta tydligen. Och det verkar vara sant, ja. De här har ingen aning vad det är. De går inte att äta. Och det gör någonting. Man skjuter på mig sen. Jag hade tänkt skaffa armor i alla fall. Jag så hade vi tänkt gå helt enkelt och fightas massa bossar helt enkelt, så byggdelen kommer att försvinna nu, så. Enchanted Shooter. Kan testa de här ringarna här och de här. Och de här också. Okej, så den här ringen, Iron Ring. Man kanske till och med kan läsa om det, men fan vad jobbig den portalen är, jag hatar den. Dra ifrån så länge. Aj. Vi har vårt lilla läger här som man kan överleva utan att de bryr sig om en. Sådär, den här boken har vi. En ring. Gör ingenting tydligen. Nej, det står ingenting om dem. Okej. Så, den här ringen. Vi kan tydligen ha två ringar på samtidigt. Okej. Vad gör hänt med den här ringen? Den kanske är mer defense eller någonting, jag vet inte. Ser ingen defense där. Och det regnar massor ute så det kanske låter som brus. Jag vet inte. Okej, jag märkte ingen skillnad på dem. Ett halsband fick han ner på sig. Grymt. Okej. Boxningshandskar är att jag kan slå mycket bättre då, eller? Med händerna. Yeah. Handskar på mig. Okej. Ta guld och silver här då. Och så ska vi se armor. Jag har en jävla massa yxor också. Sinite eller gravitite. Är de här de bästa, men de här kan man hoppa långt med, eller har jag förstått helt fel där? Det finns till och med boxningshandskar för de här. Okej. Så vi sätter armor. Kan vi hoppa upp nu? Nej, kan vi inte. Boxningshandskar då. Åh, jävlar ja. Man måste ha hela kittet. Alltså. Eller kan man göra så här? Nej. Måste ha hela kittet, då kan man hoppa upp som man. Okej, men de här var ju roliga. De ska vara. Nu vill jag ha lite abortion. Så jag kan äta lite mat. Och vi vill ha den bästa pickaxen, självklart. Gravitite pickaxe. Det låter jättebra. Ja, ett slag. Okej, bra. Nästan ett slag där. Okej, den här verkar bra. Och antagligen har den multiple uses. Hoppas vi på. Very many uses. Okej, bra. Right click will lift mobs. Okej. Nu behöver jag inte kasta iväg dem för det. Okej, vi måste dit bort nu i alla fall.
genom våra fina väg här. Och som inte leder någonstans. Vi kan inte hoppa upp dit. Önskar jag kunde det faktiskt. Antar att vi går rakt fram. Eller kan man hoppa på månen? Någon har sagt att man kan, så jag testar! Ah! Yeah! Fast man ligger liksom ett steg under på något sätt. Man liksom sjunker ner till botten av blocket typ. Och jag tror det var här borta någonstans. Nej, det var nog här. Bara att jag nu går åt andra hållet. Så hoppas på att komma upp här. Lite bra. Fint. Wow! Dirt block. Det låter jättebra. Yeah! Okej, okay, vi kör så här istället. Ah, vad jobbigt. Kom igen, där. Nej, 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 nej. Oj. Jäklar vad det regnar ut nu. Jag ska ut med min hund sen. Okej, okay, klarar jag detta, tror jag. Jag borde göra, men jag inte ger sig. Vi tar en till. Okej, okay, nu måste jag klara. Det var nästan precis. Okej, okay, där borta gick jag förut till. Då borde grottan ligga typ. Någonstans här någonstans. Någonstans här någonstans. Det är lätt inte bra. Jag måste vara längre dit då. Wow! Man kan verkligen, man kan falla från längre också när man har den här. Så går det sig, det är bra. Jag vill ha pickaxen här nu. Och jag ser inga monster. Jag är inte på peaceful nu, va? Nej. Oj, vad jobbigt det här är ibland. Det känns som också mycket långsammare. Där borta är grottan, okej. Okay. Så dit bort ska jag. Ja. Jag tar den här klassiska vägen här. Och återigen, jag ursäktar regnet. Jag kan knappt höra mig själv när jag... Det regnar så mycket. Jag kan inte göra någonting åt det, för fönstren är stängda, så... Åh! Aj! Nej, jag vill inte ha det. Ja, man kan falla... Är det... Man kanske kan falla från hur högt som helst när man väl har den här armen. Wow, kom upp hit. Sweet! Jag kan använda en sån här som jumping... plate, hade jag att säga. Let's go. Där har vi en sån. En sån, så kollar jag bara på den. Lift. Lift, my dear friend. Lift. Hepp. Lift. Nej, skit i det då. Jag var inte tillräckligt nära. Jag vill in i den där dungeon. Dungeon. Hoppa över vattnet. Jävlar, vad snabbt den. Hur ser du? Om den är mer damage, så drar den lasunder ännu mer så det kommer bli... Jag vet inte om den här gör det, men... Kanske här är mina saker. Okej, okay, men vi behöver inte det nu. Vi har armor så det är gott om. Nu ska den där jäveln dö. Lite fubb dock däremot, men... Jävlar vad snabbt det går. Visste att det kom en sån? En jävel. Här har vi den här jäveln. Kom igen då. What? What? Okej. Okay. Väckligt djur, jag hatar det här stället. Går den inte göra igen? Du skojar mig!
Holy fuck, hva var det? Okej, okay. Den går inte att göra igen. Tyget värre. Vi kan ändra hit i gondolen. Nu måste vi hitta en... ...en ställe där jag kan göra någonting med. Något tufft. Vi hittar ett tempel nu. Vi hittar ett i början, men det är väldigt långt. Till dit. Tempel, tempel, tempel. Om jag väntar så kanske templet hittar mig. Inga fiender eller någonting. Det är precis som alla fiender spanar precis där man kommer in. Och sen när man går därifrån. Då är det inga fiender längre. Bara för att man lär bort det. Tempel. Give me a temple. Så vi ser, finns det någonting mer som kan hjälpa mig här? Kappa och någonting mer. Kappa? White Moa Egg. Poison Bucket, Milk Bucket, Remedy Bucket, Water Bucket. Det verkar inte finnas några kappor. Eller? Är det någonting speciellt man ska lägga där? Som inte ser ut som en kappa? Antagligen är. Men den andra här då? Vad är det? Någonting är det. Bam, bam. Kanske ska lägga en fallskärm här. Nope. Kanske ett ägg. Jag vet om man vill ha en ägg som en kappa. Nej. Nej, nej. Ett papper. Det kan man ha som kappa. Nope. Vad är det? Golden leggings? Ja, det är det. Ja. Vad är de här? Jag är nu igen. Jag ska testa dem också. Då måste jag nog ha handskar också. Bort med dem. På med de här. Handskar. Där. Chest plate. Boots. Och... Good. Okej. Okay. Ingen aning vad det gör. Men det ger väldigt, väldigt lite armor. Tydligen. Av någon konstig anledning. Borde ha den här. Eller är det den vi har? Man kanske måste ha allting i... Sen... Ja, det var någonting. Okej. Okay. Den var störd. Okej. Okay. En ring också är störd. Det är ringarna som ger armor alltså. Då har vi två sådana här då. De verkar ju vara de bästa. Inte. Men jag gillar de andra bättre. De här sakerna. Man kan hoppa högre i sätt. Yay! Yay! Okej, okay, en dungeon, dungeon, dungeon. Hittar ingen. Jag har inte lust att gå tillbaka, men jag kan ju faktiskt... falla ner från Edder och fallskärma mig till säkerhet. Det var ett jävligt högt stup där. Eller jag har ju den här saken så jag kan ju säkert bara falla ner. Och så kommer jag ju nära igen då. Så det... Faller, faller. Ja, jag faller på en fallskärm. Nej! Jag faller inte där, jag... Nej, de har gjort det på det bra jag sättet som egentligen inte är bra för mitt fall just nu. Att man landar där koordinaterna är. Koordinaterna i detta landet. Okej. Okay. Så jag måste dö precis. Om inte...
Nej, det är jävligt långt. 300 block och jag kan inte se mig gå. Jag tar hellre självmord. Vad kan man ta självmord av? Kanske en TNT. Eller 64 stycken. Några pressure plates. Det är lika bra. Så, en pressure plate i mitten och den ska jag stå på. Push plates. Så, hej då. Skojar du? Hur bra är den här armorn? Okej. Jag ska dö no matter what. Jo, det ska jag. Det här måste jag dö av. Stör mig att kossorna skriker no. Okej, det var all min TNT. Nu ska jag dö. Hej då. Okej, bra. Yay! Hemma at last. Oj, vad jobbigt det var att gå. Nu ska jag in här. Och nu ska jag till det templet. Så går vi in här bara snabbt lite grann. Skaffa lite... Sådana här gravitite armor, de två sådana. En sån, jag vet inte vad den gör. Men den är säkert bra. Och gravitite pickaxes. Så den där, den där, den där, den där, den där, de här där. Och den där. Sådär. I'm ready. Vad är templet? Där uppe är det där. Det är där jag kommer ihåg ifrån. Kom där, kom där. Jag vill att du ska float upp i luften. Börjar du bygga tempel upp där? Det var väl där? Jag är inte, för, jag är inte tillräckligt nära för att se det antar. Fråga är, hur ska jag komma dit? Det är väldigt, väldigt... Där uppe är det. Jag vill använda en sån här för att hoppa dit bort. Wow, det fungerar inte på något sätt. Jag skulle haft single play commands installerat. Däremot, avsnittet börjar ta sig slut här lite grann, så jag skulle faktiskt kunna till nästa gång fixa single play commands. Och då ska jag banne mig gå till det templet. Nu har jag testat ut sakerna i detta avsnitt. Och nästa avsnitt så ska jag gå till det templet. Garanterat. Jag ska till det templet nummer åt. Och så vitt jag vet, eller så vitt jag kommer ihåg, så var det medelsvårt tempel här. Oh yeah, jag har snabb pickaxe. Jag ska säkert förstöra dem här hur snabbt som jag. Det vill jag inte göra. Ah, ja. Vi ses nästa gång.